We've heard some disturbing news. Are you aware of what I'm talking about? Yeah, I'm not 100% that I will be a model after this. So why are you here? Det enda som jag har känt är att jag inte har varit helt säker, men att jag ändå varit väldigt intresserad. Och det är det enda jag känner. Och sen så har de liksom byggt upp massa grejer omkring det och förstärkt det, känns det som, och allt så här. Så jag tycker verkligen att de har byggt upp det liksom. Som att jag liksom hade gått in i tävlingen och inte velat bli modell, för så har det inte varit. Jenny, we really believed in you. You truly have the potential of becoming a top model. But you're throwing it all away. And you're wasting our time. Jenny, we need you to leave the set, please. Thank you for the opportunity. Nej, jag tycker inte att de var orättvisa mot mig, att de inte gav mig en chans. Men jag tycker de var orättvisa mot mig att de förstorade upp det som jag hade sagt. För det kändes som att de gjorde mig till en dummare person liksom. Alltså jag tycker att det känns okej att få kritik, fast när det bara vi får mer och mer och mer, då blir det ju så här ganska känsligt bara. Ja, men det räcker nu. Känns det så. We're picking the next top model. I think you need to step out of this competition and let these girls at least have a fair shot, because you may take the spot away from them. And then what? Det var ju framförallt Alex som reagerade väldigt starkt, och det är för att man vinner ju ett kontrakt hos honom, och då vill ju han att man förmodligen ska vara helt hundra på att man vill bli modell. I think it's really upsetting for everybody. I personally have a problem with it. I do. Jag förstår Alex reaktion, men jag tycker att han överdrev. Jag tycker att han kunde sluta när han hade sagt ungefär en femtedel av det han hade sagt. Det räckte liksom. Jag fattade. Nej, men när jag gick in i tävlingen så kände jag att jag kanske vill bli modell, fast jag är inte 100% säker på det. Men jag funderade ju ändå på det, och jag var ju ändå utvald. Och jag kände att ja, det här är jätterolig erfarenhet, och den leder ju till att bli modell, och jag vill testa det och se vart det leder liksom. Jag funderade inte jättemycket på alla konsekvenser och sånt. Alltså allt vi har gjort och alla upplevelser jag har varit med om har ju varit jätteroliga. Och det känns som att jag verkligen har växt genom att vara här. Och jag har fått mycket erfarenheter. Så jag är verkligen jättestolt över att jag har kommit så långt som jag har gjort. Och jag är glad över att jag var med i programmet. För det är något jag kommer ha med mig hela livet. Det är klart att jag är ledsen nu, för alltså jag tycker det är jättekul här och jag tycker allt vi gör är väldigt roligt. Men å andra sidan så är jag ju längtat efter alla där hemma, så det känns asgött att komma hem till alla. Och sen så känns det även lite som att de andra tjejerna kanske liksom vill det ännu mer än jag vill och verkligen brinner jättemycket för det, och då känns det ju rättvist att jag får åka hem. Ja. Jag tror inte att jag kommer jobba som modell i framtiden. Nu kommer jag först satsa på skolan tills jag tar studenten. Och sen kanske jag reser, gör något annat, sen utbildar mig till polis.